Vem är du? Hej, jag heter Rickard Lindros. Jag är Kone Fux 2016. Sen dess har jag varit en sväng via militären. Så jag inleder nu mitt femte studieår. Nu är jag på rymmen och studerar fastighetsekonomi med byggnadsledning som lite sidoämne där på sidan. Ursprungligen hemma från Bromarv i soliga Västnyland. Varför vill du bli MUP/ordförande? Jag funderar länge och svängd och lekt med tanken att ställa upp till ordförande nu. Tanken börjar växa i huvudet på mig. Jag börjar rada upp för mot nackdelarna, lite pros och cons. Och kom fram till att det är 99% fördelar med att ställa upp. Jag har varit länge aktiv på den här nationen. Jag älskar verksamheten här och älskar den här nationen och allt som kommer med den. Så jag känner att i år så ska både nationen och jag gynnas av att mitt ordförandeskap. Att vara i förarsätet TF150 ger såna möjligheter som, och erfarenheter man inte kan få någon annanstans ifrån. Jag känner också det att bygga ihop ett starkt team och få se det utvecklas, alla nationsmedlemmar njuta, ha roligt under det kommande jubileumsåret är någonting som jag riktigt brinner för att göra. Sen har vi också campusprojektet som går hand i hand med vad jag studerar. Jag känner att både projektet och jag skulle kunna ha nytta av varandra där i den frågan. Vad har du gjort på TF eller i Åtnäs? Oj, det är en hel del som jag har hunnit med. Som sagt, jag började 2016 på hösten. Jag var ganska oaktiv under mitt fuxår. Han bara med en massa fester. Får en sväng via militären som sagt. Kom tillbaka. Fux K18. Sen efter det får jag in i styrelsen direkt samma höst som Toffsfux. Jag satt som disponent i styrelsen. Och samtidigt med kulturkommittén. Sen efter det hann jag med en hel massa olika funktionärsposter. Jag har varit årsfestmarschalk, jag har varit exkursionsmästare, jag har varit Bob, alltså projektkommitténs ordförande, och så har jag också inte minst varit inventeringsman. För tillfället så är jag manuschef för Spexe nästa år, och sen är jag sportstugevärdinna, och så är jag också anställd av Twiff som studerande kontaktperson hit i Åtnäs och Helsingforsområdet. Vad har du för erfarenheter som kan hjälpa dig som MUP eller ordförande? Ja, förstås hela styrelseåret, att ha suttit i styrelsen som disponent 2019, så ger mig väldigt bra insikt i hur den här nationen fungerar. Som disponent så lärde jag mig då inte bara hur det här huset fungerar och inte fungerar, utan också fick en bra betraktarens erfarenhet av hur de andra styrelser eller alla andra styrelseposter fungerar, vad som hör till deras uppgifter, vad är ordförandens viktigaste uppgifter. Hur funkar TF? Som disponent satt jag med på alla rådsmöten. Jag har bra insikt i hur de fungerar. Och jag har följt med hur campusprojektet fungerar. Utanför TF så är det jag studerar och går hand i hand med studerandecenter och dess utveckling. Så jag känner på riktigt att jag har en koll på hur alla detaljplansprocesser fungerar, i alla fall i teorin. Hur ett byggnadsprojekt drivs. Jag har också sommarjobbat på flera byggnadsprojekt. Och har också på det sättet en professionell erfarenhet av just den branschen som jag tror att är skulle vara att hjälpa i det här ordförandeskapet. Vad fungerar bäst på TF? Det som jag anser att fungerar absolut bäst på TF är rekryteringen av aktiva och nya medlemmar. Vi har en väldigt effektiv och jättetrevlig och kiva fuxfostran som gör att efter fuxåret så samlas jättemånga upp i det här nätet och alla hittar sin plats som de kan vara med och delta på TF och fixa den här TF-andan av kamratskapet. Alla är kompisar och det tycker jag är helt jättehärligt och det funkar helt otroligt bra. Sen har också TF den saken att det är en väldigt stor organisation, så det att vara aktiv och göra saker på TF så är också sånt som man har nytta av i arbetslivet efter, och det är sånt som många människor ser positivt på. Det är inte alls onödigt. Det är jättebra. Vad tycker du man borde förbättra på TF? Det finns alltid jättemånga problem i organisationer som TF. Så här stora saker. TF så
baserar sig som sagt på frivillig verksamhet. Vi har varje år nya personer som ska lära sig nya saker snabbt och förväntas kunna dem på några månader, helt frivilligt. Det gör att det försvinner väldigt mycket information varje år och skapar en onödig press på alla nya människor att lära sig saker och ha höga förväntningar på sig. Och det är en sak som man absolut måste utreda hur man går att förbättra. Vad är muppen/ordförandens viktigaste uppgift? Jag anser att muppens viktigaste uppgift är att skapa ett starkt och bra team som inte bara kan jobba tillsammans men också på riktigt kan ha genuint roligt tillsammans i styrelsen. Man kommer att jobba väldigt tätt tillsammans, så styrelsens ordförandes uppgift och muppens uppgift är att se till att de här människorna passar så bra som möjligt ihop och skapa de förutsättningarna som behövs för att deras arbete ska vara så problemfritt som möjligt. Det här görs via teambuilding, men också via att muppen lär sig allt som den behöver veta när styrelsen börjar då på hösten som mupp. Vilka teman vill du fokusera på under ditt styrelseår? TF150 så har ganska långt från tidigare det två utstakande stora teman. Det är jubileumsår med spex. På sidan om det så har vi också ett projekt, alltså campusprojektet, som är väldigt viktigt att driva framåt. Med de här tre stora projekten i åtanke så tror jag inte att vi kommer ha, tyvärr, råd att sätta mer resurser på att lägga nya teman och komma på med nya projekt och saker utan att riskera att folk på riktigt blir utbrända och stressar ihjäl sig under året. Förstås måste vi hålla i åtanke i alla de här projekten hållbarhet, både social och ekologisk och också ekonomiskt, för att vi sen också i framtiden ska kunna ha ett TF efter kommande år. Har du ett mupplöfte? Jag lovar att skapa ett oförglömligt år för hela nationen, TF150. Sen ska det också byggas en rutschkana till sportstugan. Rösta på mig.